Bild. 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 Vegetabiliska. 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 Mot. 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 Torr. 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 Middag. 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 Orm. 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 Både. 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 Skriva. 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 Dotter. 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 Tjock. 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 Bild. Bild. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Mot. Mot. Torr. Torr. Middag. Middag. Orm. Orm. Både. Både. Skriva. Skriva. Dotter. Dotter. Tjock. Tjock. Ha. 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 Linjal. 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 Förmögenhet. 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 Mormor. Mormor. Mormor.
Mormor. Sälja. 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 Se. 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 Hjälp. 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 Gul. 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 Fängelse. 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 Jacka. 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 Ha. Ha. Linjal. Linjal. Förmögenhet. Förmögenhet. Mormor. Mormor. Sälja. Sälja. Se. Se. Hjälp. Hjälp. Gul. Gul. Fängelse. Fängelse. Jacka. Jacka. Strumpor. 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 Simma. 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 Dra. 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 Dålig. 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 Dal. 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 Hud. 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 Näsa. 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 Blod. Blod.
Blod. Blod. Anteckningsbok. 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 Sjuksköterska. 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 Strumpor. Strumpor. Simma. Simma. Dra. Dra. Dålig. Dålig. Dal. Dal. Hud. Hud. Näsa. Näsa. Blod. Blod. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Kall. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Lång. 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 Potatis. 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 Sjunga. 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 Kjol. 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 Fröken. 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 Snabbt. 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 Armbåge. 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 Kall. Kall. Använda sig av. Använda sig av. Tycka om.
Tycka om. Lång. Lång. Potatis. Potatis. Sjunga. Sjunga. Kjol. Kjol. Fröken. Fröken. Snabbt. Snabbt. Armbåge. Armbåge. Barberar. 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 Flyga. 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 Grå. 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 Kropp. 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 Lätt. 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 Studerande. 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 Flygplan. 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 Hjälte. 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 Köpa. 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 Törstig. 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 Barberar. Barberar. Flyga. Flyga. Grå. Grå. Kropp. Kropp. Lätt. Lätt. Studerande. Studerande. Flygplan. Flygplan. Hjälte. Hjälte. Köpa. Köpa. Törstig. Törstig.
Sköldpadda. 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 Kör. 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 Språk. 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 Låg. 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 Rädsla. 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 Gluta. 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 Tidigt. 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 Igen. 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 Klar. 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 Sköldpadda. Sköldpadda. Kör. Kör. Språk. Språk. Låg. Låg. Rädsla. Rädsla. Gruta. Gruta. Tidigt. Tidigt. Hatt. Hatt. Igen. Igen. Klar. Klar. Skede. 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 Blomma. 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 Tallrik. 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 Varm. Varm. Varm.
Varm. Stövlar. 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 Minne. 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 Arg. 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 Dröm. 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 Kust. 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 Läsa. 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 Skede. Skede. Blomma. Blomma. Tallrik. Tallrik. Varm. Varm. Stövlar. Stövlar. Minne. Minne. Arg. Arg. Dröm. Dröm. Kust. Kust. Läsa. Läsa. Ön. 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 Ben. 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 Resa. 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 Älskling. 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 Seger. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Golv. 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 Betala. Betala.
Betala. Betala. Kniv. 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 Hacka. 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 Ön. Ön. Ben. Ben. Resa. Resa. Älskling. Älskling. Seger. Seger. Ha kvar. Ha kvar. Golv. Golv. Betala. Betala. Kniv. Kniv. Hacka. Hacka. Rök. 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 Bomba. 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 Bra. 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 Myra. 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 Samla. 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 Kock. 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 Vilja. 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 Gråta. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Familj. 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 Rök. Rök. Bomba. Bomba. Bra.
Bra. Myra. Myra. Samla. Samla. Kock. Kock. Vilja. Vilja. Gråta. Gråta. Koka upp. Koka upp. Familj. Familj. Vän. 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 Gym. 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 Examen. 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 Get. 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 Fjäril. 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 Fånga. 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 Borsta. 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 Jaga. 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 Måltid. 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 Galen. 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 Vän. Vän. Gym. Gym. Examen. Examen. Get. Get. Fjäril. Fjäril. Fånga. Fånga. Borsta. Borsta. Jaga. Jaga. Måltid. Måltid. Galen. Galen.
Vänta. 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 Besök. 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 Svart. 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 Anlända. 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 Tala. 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 Måla. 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 Hoppa. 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 Äpple. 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 Lejon. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Vänta. Vänta. Besök. Besök. Svart. Svart. Anlända. Anlända. Tala. Tala. Måla. Måla. Hoppa. Hoppa. Äpple. Äpple. Lejon. Lejon. Ha sönder. Ha sönder. Arm. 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 Sova. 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 Hungrig. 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 Håll. Håll. Håll.
Håll. Leva. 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 Dörr. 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 Smutsig. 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 Göra. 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 Lyssna. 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 Ner. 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 Arm. Arm. Sova. Sova. Hungrig. Hungrig. Håll. Håll. Leva. Leva. Dörr. Dörr. Smutsig. Smutsig. Göra. Göra. Lyssna. Lyssna. Ner. Ner. Häst. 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 Rösta. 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 Oroa. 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 Sätta. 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 Grön. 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 Steka. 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 Göra. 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 Av. Av.
Av. Höger. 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 Nacke. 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 Häst. Häst. Rösta. Rösta. Oroa. Oroa. Sätta. Sätta. Grön. Grön. Steka. Steka. Göra. Göra. Av. Av. Höger. Höger. Nacke. Nacke. Äta. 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 Tå. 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 Kontanter. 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 Kläder. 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 Följ. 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 Bota. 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 Närvarande. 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 Djur. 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 Blåsa. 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 Rena. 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 Äta. Äta. Tå. Tå. Kontanter.
kontanter, kläder, kläder, följ, följ, bota, bota. Närvarande. Närvarande. Djur. Djur. Blåsa. Blåsa. Rena. Rena. Bok. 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 Klassrum. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Runt. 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 Par. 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 Fläsk. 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 Små. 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 Nötkött. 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 Elefant. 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 Bära. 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 Bok. Bok. Klassrum. Klassrum. Njut av. Njut av. Runt. Runt. Par. Par. Fläsk. Fläsk. Små. Små. Nötkött. Nötkött. Elefant. Elefant. Bära. Bära.
Glädje. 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 Mus. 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 Säga. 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 Mjölk. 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 Mänsklig. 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 Förstå. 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 Läsa. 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 Tacka. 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 Muskel. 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 Bröd. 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 Glädje. Glädje. Mus. Mus. Säga. Säga. Mjölk. Mjölk. Mänsklig. Mänsklig. Förstå. Förstå. Läsa. Läsa. Tacka. Tacka. Muskel. Muskel. Bröd. Bröd. Delfin. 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 Tryck. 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 Anka. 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 Billig. Billig. Billig.
Billig. Hög. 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 Klocka. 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 Peppar. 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 B. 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 Beröm. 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 Kyckling. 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 Delfin. Delfin. Tryck. Tryck. Anka. Anka. Billig. Billig. Hög. Hög. Klocka. Klocka. Peppar. Peppar. B. B. Beröm. Beröm. Kyckling. Kyckling. Innan. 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 Hund. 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 Skrika. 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 Hål. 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 Knä. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Botten. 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 Efter. Efter.
Efter. Efter. Penna. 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 Jobb. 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 Innan. Innan. Hund. Hund. Skrika. Skrika. Hål. Hål. Knä. Knä. Tvärs över. Tvärs över. Botten. Botten. Efter. Efter. Penna. Penna. Jobb. Jobb. Ny. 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 Silver. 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 Cykel. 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 Socker. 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 Falla. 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 Spela. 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 Döda. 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 Ursäkt. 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 Hoppas. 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 Bro. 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 Ny. Ny. Silver. Silver. Cykel.
cykel, socker, socker, falla, falla, spela, spela. Döda. Döda. Ursäkt. Ursäkt. Hoppas. Hoppas. Bro. Bro. Färsk. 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 Tillsammans. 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 Björn, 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 axel, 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 axel. Läkare. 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 Dryck. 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 Gå. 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 Ljuv. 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 Tandläkare. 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 Tärningar. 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 Färsk. Färsk. Tillsammans. Tillsammans. Björn. Björn. Axel. Axel. Läkare. Läkare. Dryck. Dryck. Gå. Gå. Ljuv. Ljuv. Tandläkare. Tandläkare. Tärningar. Tärningar.
Gaffel. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Häftigt. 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 Lögn. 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 Vita. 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 Byxor. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Tand. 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 Mage. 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 Moster. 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 Gaffel. Gaffel. Känna till. Känna till. Häftigt. Häftigt. Lögn. Lögn. Vita. Vita. Byxor. Byxor. Kolla på. Kolla på. Tand. Tand. Mage. Mage. Moster. Moster. Baka. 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 Avsluta. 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 Groda. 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 Nu. Nu. Nu.
nu. Springa. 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 Sitta. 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 Öga. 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 Leende. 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 Behöver. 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 Stark. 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 Baka. Baka. Avsluta. Avsluta. Groda. Groda. Nu. Nu. Springa. Springa. Sitta. Sitta. Öga. Öga. Leende. Leende. Behöver. Behöver. Stark. Stark. Mycket. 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 Sluta. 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 Bra. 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 Fisk. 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 Bära. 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 Sväng. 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 Ung. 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 Sax. Sax.
Sax. Sax. Stolthet. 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 Mynt. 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 Mycket. Mycket. Sluta. Sluta. Bra. Bra. Fisk. Fisk. Bära. Bära. Sväng. Sväng. Ung. Ung. Sax. Sax. Stolthet. Stolthet. Mynt. Mynt. Blåsigt. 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 Slips. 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 Chef. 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 Stor. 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 Dyr. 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 Dö. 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 Sjuk. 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 Sylt. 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 Tå. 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 Snabb. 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 Blåsigt. Blåsigt. Slips. Slips. Chef.
chef stor stor dyr dyr dö dö sjuk sjuk sylt sylt tå tå snabb snabb väder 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 långsam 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 hitta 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 stå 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 dansa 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 kärlek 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 får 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 mor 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 låna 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 fråga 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 väder väder långsam långsam hitta hitta stå stå dansa dansa kärlek kärlek får får mor mor låna låna fråga fråga
Skrivbord. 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 Räkna. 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 Målning. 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 Ledsen. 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 Tror. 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 Enorm. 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 Studie. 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 Öra. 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 Gris. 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 Fattig. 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 Skrivbord. Skrivbord. Räkna. Räkna. Målning. Målning. Ledsen. Ledsen. Tror. Tror. Enorm. Enorm. Studie. Studie. Öra. Öra. Gris. Gris. Fattig. Fattig. Trädgård. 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 Yeah. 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 Brun. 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 Levande. Levande. Levande.
Levande. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Ringa. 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 Svår. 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 Lärare. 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 Skära. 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 Brandman. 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 Trädgård. Trädgård. Ge. Ge. Brun. Brun. Levande. Levande. Gifta sig. Gifta sig. Ringa. Ringa. Svår. Svår. Lärare. Lärare. Skära. Skära. Brandman. Brandman. Räv. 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 Modig. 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 Bakom. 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 Söt. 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 Hemlighet. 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 Våt. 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 Tillbaka. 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 Skratt. Skratt.
Skratt. Skratt. Ton. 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 Farfar. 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 Räv. Räv. Modig. Modig. Bakom. Bakom. Söt. Söt. Hemlighet. Hemlighet. Våt. Våt. Tillbaka. Tillbaka. Skratt. Skratt. Ton. Ton. Farfar. Farfar. Go. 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 Blå. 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 Hi. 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 Klocka. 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 Skicka. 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 Ensam. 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 Lära. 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 Schema. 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 Skjorta. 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 Kort. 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 Go. Go. Blå. Blå. Haj.
Thai. Plocka. Plocka. Skicka. Skicka. Ensam. Ensam. Lära. Lära. Schema. Schema. Skjorta. Skjorta. Kort. Kort. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Frånvarande. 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 Prova. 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 Inbjudan. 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 Runda. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Träffa. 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 Brorsan. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Stanna kvar. Stanna kvar. Ha på sig. Ha på sig. Frånvarande. Frånvarande. Prova. Prova. Inbjudan. Inbjudan. Runda. Runda. Lära sig. Lära sig. Träffa. Träffa. Brorsan. Brorsan.
Fabrik. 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 Svag. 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 Punkt. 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 Dun. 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 Ansikte. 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 Kontrollera. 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 Ful. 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 Skog. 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 Meddelande. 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 Komma. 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 Fabrik. Fabrik. Svag. Svag. Punkt. Punkt. Dun. Dun. Ansikte. Ansikte. Kontrollera. Kontrollera. Ful. Ful. Skog. Skog. Meddelande. Meddelande. Komma. Komma. Fylla. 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 Promenad. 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 Fotboll. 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 Vatten. Vatten. Vatten.
Vatten. Steg. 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 Vild. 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 Förlåt. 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 Godis. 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 Kök. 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 Hata. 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 Fylla. Fylla. Promenad. Promenad. Fotboll. Fotboll. Vatten. Vatten. Steg. Steg. Vild. Vild. Förlåt. Förlåt. Godis. Godis. Kök. Kök. Hata. Hata. Färg. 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 Bakåt. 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 Gammal. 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 Lila. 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 Passera. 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 Suddgummi. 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 Växa. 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 Hård. Hård.
Hård. Hård. Fot. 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 Ris. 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 Färg. Färg. Bakåt. Bakåt. Gammal. Gammal. Lilla. Lilla. Passera. Passera. Suddgummi. Suddgummi. Växa. Växa. Hård. Hård. Fot. Fot. Ris. Ris. Lim. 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 Skal. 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 Tvätta. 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 Mun. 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 Bröst. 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 Stol. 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 Tumme. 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 Polis. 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 Ägg. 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 Resten. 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 Lim. Lim. Skal. Skal. Tvätta.
Tvätta. Mun. Mun. Bröst. Bröst. Stol. Stol. Tumme. Tumme. Polis. Polis. Ägg. Ägg. Resten. Resten. Väska. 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 Lektion. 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 Mat. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Vakt. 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 Frukost. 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 Farbror. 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 Ut. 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 Prata. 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 Kvinna. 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 Väska. Väska. Lektion. Lektion. Mat. Mat. Ring upp. Ring upp. Vakt. Vakt. Frukost. Frukost. Farbror. Farbror. Ut. Ut. Prata. Prata. Kvinna. Kvinna.